Det kan hända. Viktiga saker än. Här! Bahoui har kull och straff på AIK! En jättemiss i försvaret! Den. Nabil Bahoui som redan har flyttat bollen och har inget annat. Har alltså suttit i mål. Borges. Förlösande jubel på Fred. Säker straff, full av kvalitet från Celso Borges. Och tänk att bara 11 000 på en så här stor arena kan höra så mycket. Det är bra drag just nu på Friends.